could guide an expedition. You are Jack Sparrow. Vinn biljetter till galapremiären i Los Angeles av sommarens storfilm. There's the Jack I know. Pirates of the Caribbean i främmande farvatten. Gå på röda mattan med Johnny Depp, Penelope Cruz och Jeffrey Rush. Gå in på Facebook TV3 Sverige för din chans att vinna. Is that it? Pirates of the Caribbean i främmande farvatten. Världspremiär på bio.